Hej och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Idag ska vi prata om Hammarby och mer specifikt om Hammarby kan gå och vinna hela Allsvenskan år 2018 i Allsvenskan. Och det här folk, som, folk har börjat snacka om det här då Hammarby faktiskt fått en väldigt bra start på säsongen i Allsvenskan. Och, och faktum är att de har fått en väldigt bra start och de har spelat väldigt fin fotboll. Och nu börjar, nu börjar folk prata. Kan Hammarby gå och vinna hela Allsvenskan 2018? De började med att besegra Sirius med 3-1 på hemmaplan vilket var en väldigt stark genomförd prestation där redan då ögonen började öppnas för Hammarby och man snackade om att kanske finns det en chans att Hammarby kan vara ett topplag i år. Man började snacka om att de har ju faktiskt bra spelare och det verkar som att det faktiskt fungerar ganska bra och de verkar få fått ihop det på ett ganska snyggt sätt. Sen nästa match så var det mot Göteborg på bortaplan, en väldigt tuff match. Och Hammarby går och vinner med 2-1 och nu så börjar det faktiskt folk, fel, fler folk bli involverade i debatten om faktiskt Hammarby kommer att vara topplag. De har visat nu, först mot Sirius men även mot Göteborg på bortaplan, visst vi vet inte riktigt vad vi har i Göteborg ännu, men att, alltid, att vinna mot Göteborg borta är inte något som man bara gör utan då måste man spela bra. Det är, en, det är en tuff arena att komma till och ett alltid, Göteborg är alltid svår att slagna på hemmaplan så det är en väldigt stor bedrift av Hammarby att göra. Så då efter sex poäng efter två omgångar så ska Hammarby ta sig an Brommapojkarna. Och det här, är, det här är en sån match som många lag kan falla in i den här fällan. Där de tappar en poäng. Vi såg Djurgården ha en bra start, det mot Östersund till exempel, eller sen tappar poäng mot Trelleborg. Men det här var något Hammarby inte gjorde när de faktiskt slog Brommapojkarna med 4-0, vilket var ett riktigt statement, som man kan säga. Där Hammarby bevisat att de är med på riktigt. Nu har de tre raka segrar och det är inte bara en seger sådär, utan det är 4-0. Det är en väl genomförd eh, gjord match. Det är fina mål. Det är bra anfallsspel. Det ser väldigt tryggt ut eh, i laget och det, det ser ut som att spelarna trivs att spela med varandra. Och det verkar verkligen som har Stefan Billborn fått ihop det hela med Hammarby. Sen nästa match, ännu en tuff match igen, då är det toppmöte i allsvenskan när Hammarby möter då tvåan Norrköping, ettan 2 tvåan och Hammarby vinner med 2-1 igen. Och eh, kanske underkant till och med. Hammarby en väldigt bra genomförd match. Kunde gjort fler mål än två, men det blev lite, lite trassligt i slutet, nästan så att de förstör för sig själva. Men de klarar hela. De vinner mot Norrköping med 2-1 på hemmaplan. Igen en väldigt bra gjord match. Och nu har Hammarby börjat visa gång på gång på gång att de kan göra sådana här prestationer och det verkar hålla i sig. Det är inte bara sådär, som förut med Hammarby, att de kan göra en bra prestation och sen försvinna i flera veckor innan de börjar prestera igen. Utan nu, i början av alla svenskan har vi sett att de presterat bra match efter match efter match efter match. Sen kommer den här matchen mot Häcken. Mm. Bortaplan mot Häcken, som sagt, samma som Göteborg. Eh, som, som att möta Göteborg, man möter Häcken, man åker till Göteborg. Men det, det jag menar är att det är också en väldigt tuff bortamatch. Där Häcken tar ledningen i matchen, men där Hammarby vänder och tar ledningen efter två snabba mål av Djurdjic. Och helt plötsligt så har Hammarby vänt den här matchen. Och igen, att bli på bortaplan mot Häcken är väldigt starkt. Men El lyckas få in en boll och matchen slutar 2-2. En poäng borta mot Häcken, det är inget man ska skämmas över utan det är en bra, bra gjord match. Och sett till vad Hammarby gjort förut så är det ett steg uppåt den här inledningen på säsongen Där de inte varit på den här nivån på väldigt länge. Så en väldigt bra öppning på säsongen för Hammarby som fortfarande är obesegrade. Sen nästa match, senaste omgången, så var det alltså derby. Nu snackar man om det här är det stora testet för Hammarby. De ska möta Djurgården på Tele2, det är båda lagens hemmaarena. Visst, Djurgården står som hemmalag. De har fler biljetter, de har fler supportrar på plats. Jag var en av dem som Djurgårds supporter. Hoppades såklart att efter många år att Djurgården skulle kunna ta poäng inte bara kunna ta poäng, men faktiskt slå Hammarby. Eh, faktiskt. Men sen var jag även medveten om att Hammarby inte haft ett så bra lag på väldigt länge. Och Det här är något som alla svenska fans börjar märka nu när man börjar bli oroad av att möta Hammarby för att de faktiskt har spelat så pass bra fotboll. De har så pass bra spelare och de verkar ha fått ihop det här. De har bra lag, eh, laganda, verkar som, de spelarna verkar njuta av att spela med varandra. Och matchen, Hammarby tar ledningen tidigt. Väldigt bra anfall. och Sen står matchen stilla ganska länge. Det är inte mycket som händer innan Djurgården lyckas få in en 1, -1 boll på en, på en straff som kanske inte var straff, men det blir straff och Djurgården gör mål och står 1-1 och efter det börjar Djurgården pusha för ett mål. Kanske vågar för mycket. Jag tänker framförallt på Jonas Olsson som var väldigt högt upp väldigt eh, ofta. Och det är just han som missar läget. Och Sen kommer den här kontringen, och då menar jag med att Hammarby även har bredd på truppen. För vem är det som kommit in? då? Då är det som sitter på bänken och kommer in och gör det väldigt snyggt och chippar in två 1 målet för Hammarby. Och eh, visst, det här är något som Hammarby har gjort förut, vinna derby, derby mot Djurgården. Men att de inte bara vunnit den här matchen, men alla andra matcher också och att de spelar bra, det är ett tecken att eh, Hammarby är och kommer vara i toppen i år, tror jag. De kommer vara starka, men frågan är hur länge de kan hålla i den här formen. En fantastiskt bra start på säsongen för Hammarby. Och det är nu man börjar prata om hur långt kan det här räcka för Hammarby? Hur länge kommer de kunna prestera på den här nivån eh, utan att spelarna börjar tappa i form eller bli skadade. För nu har vi sett Erkan Sengin som visst, han har inte varit en stor del av Hammarby hittills och kanske en helt eh, fiaskovärvning för Hammarby, rent sagt. Då han eh, nu vi, tvingas till knäoperation och kanske inte kommer spela en enda match till innan han ska iväg i sommar som det pratas om. Det pratas om att han ska iväg i sommar igen alltså. <hör> till en turkisk klubb. Men annars har en stor nyckelfaktor till Hammarbys säsong hittills varit stavats Jiluan eh, Hamad som står för många poäng, leder poängligen i allsvenskan just nu. Inte bara det, utan spelat bra också, och varit en viktig spelare för Hammarby. Och samma där, om Hammarby kan hålla kvar med han vid hela säsongen så tror jag verkligen att Hammarby kommer kunna vara med och konkurrera om de yttersta topppositionerna i allsvenskan. Så det är viktigt att de håller kvar med han i sommar. Och det här är något han har varit ute och pratat om, Hamad. Där han var ute och sagt att det funnits en klausul som har låtit han lämna i sommar. Ganska så sådär men att han kanske skulle kunna lämna i sommar då. Men att de Hammarby faktiskt är med och konkurrerar om SM-guldet och att han skulle vilja stanna kvar om så var fallet. Så det beror lite på hur Hammarby säsong ser ut om Hamad kommer stanna eller inte. Och det här tror jag kommer vara något avgörande för Hammarby om de verkligen vill kunna ta SM-guld för en gångs skull på ganska länge får man ändå säga. Och nu, nu när de faktiskt är med i topppositionerna så kanske de kan faktiskt eh, ha det som ett rimligt mål när de börjar så här bra. Att eh, satsa på SM-guldet, men då måste de ha kvar såna här spelare som Jiloan Hamad. Tänk tänker på andra spelare som Tankovic, presterat väldigt bra. Padibbanan han har fått spela, han har inte fått spela så mycket, men väldigt bra anfallare. Och eh, andra offensiva spelare har presterat väldigt bra. Samt att försvaret suttit stabilt och vilande mål är en väldigt bra målvakt som är kanske topp 2, topp 3 Allsvenskan, kanske till och med den bästa. Då han har väldigt höga toppar. Men Hammarby och vissa spelare i den här truppen är ändå ganska obeprövade på den här nivån när vi snackar jag om första, andra, tredjeplatsen i Allsvenskan. Och frågan är, kommer de kunna hantera den här situationen stressen som kommer med det här trycket, som kommer med de här förväntningarna, som kommer med de här prestationerna som de har gjort. För nu kommer det vara helt nya förväntningar på Hammarby, nu ska de kunna prestera så här i varenda match för den här resterande säsongen. Och kommer de kunna klara det? Det är frågan, för då kommer de vara en hög kandidat till guldet tillsammans med AIK som vi gjort en video om tidigare, om AIK kan vinna guldet. Så just nu så står det mellan Hammarby och AIK, det är de som är där uppe i toppen. Och frågan är om Hammarby verkligen kan göra strid av det här på riktigt och utmana AIK. Men vad tror ni? Tror ni Hammarby är en kandidat till guldet eller inte? Tror ni Hammarby kan vinna SM-guld? Ja, ja eller nej? Ni kan rösta här uppe. Kommer helt enkelt Hammarby kunna ta ett SM-guld i år, allsvenskan 2018, eller Kanske kommer de topp tre år och sen blir det kanske på riktigt nästa år. så de, när de har haft den här rutinen från år om toppstrider och kunna kanske utmana dem nästa år. Eh, frågan är, jag tror nästan att deras chanser i år nu när Malmö faktiskt inte börjat så bra som de gjort. Och de har just nu ett försprång på Malmö och kanske är det här deras år. Jag vet inte riktigt. Låt oss veta i kommentarerna vad ni tror så kan ni även rösta. Glöm inte att gilla och prenumerera så vill jag bara påminna er om att följa vårt nya Instagram-konto Instagramkonto. Där vi lägger upp väldigt ofta om fotbollsnyheter roliga videos och där, fotbollsrelaterat. Så ni får gärna gå in och följa där. Så har vi även tävlingar där, så där, eh, där på Instagramen som inte finns här på Youtube. Så gå in och följ där för att inte missa det. så Det var väl egentligen det. Så vi ses i nästa video.